Hey, the bad boy again. Oh, what a gun is going to do. Yo. Oh, must be a spalito. Och inte bara under med huvudet med under vattnet. Det ligger helt upp och ner med kroppen. Så nu var det lugn. Jo, nu var det lugn. Och det är så skönt. Ja, märkte det när du tyckte om att duscha lite förut och lite igår.